Och det syns ju. Fan, hon till och med, hon juckar sig för förflyttning, fröken Snus. Att det är det enda sättet hon kan ta sig från punkt A till B. Och så just att hon fes när hon satt sig i stolen, bara såhär, tjena, fröken Snus. Så nu har redan infekterat hela lägenheten. Fan, det är som att den här fågeln var inte bra. Det är som att bjuda in en riktigt sexy Pumba liksom. Men har du sett dem här då för din skull? Jävlar. Mm. Vi har juckande dalahästar här, alltid din ära, vet du. Jag tycker alltid starten på de här poddarna är väldigt trevliga. Ja, det är för att... när man välter stolar och håller på sexuellt trakassera gästerna och sådär. Det är perfekt, det skapar den mysiga stämningen här i oskyddat hoppa samtal. In, och så liksom, gjorde hoppa du... in nu. Ja, så... Han gjorde inte ens det där med flit. Vad tänkte du på något speciellt? Ska vi Viktor Klemming, kör du en liten introduktion här? Jag tycker det är roligast i början av podden som välter bordet. Och, men ja, jo. Ja, vi sitter här med Fröken Snusk. Välkommen. Tack så mycket. Yes, och du har fått dina dalahästar och jag har fått min bohuslänska säl och Filip har fått sin finska isbjörn. De är väldigt vanliga i Finland. Exakt. Då var du en fågel. Tack så mycket. Alla har varsitt djur liksom. Ja. Det är bara för att jag är smal och autistisk som jag var här. Det kan inte stå heller liksom. Det är precis som mig. Det här är för att Bauer Media inte vill stå för den här podden, så vi måste producera själva och då blir det djur och sånt. Varmt välkommen, fröken. Tack så jättemycket. Jag tyckte det var lite gulligt att du presenterade dig som fröken. Mm. Det är många som säger det. Jag trodde du skulle komma utan mask. Jag trodde du skulle säga ditt namn. Alltså, jag är fröken. Du är fröken. Mm. Jag är helt såld på din låt Raggarhimlen. Fan vad kul. Den är skitbra. Tack så mycket. Det är verkligen min typ av musik. Ja, det är det. Ja, lite lugnt och liksom... Är den tillägnad till någon speciell eller är det bara liksom... Inte till en speciell person. Nej. Utan det är till just år 2022 så var det väldigt mycket... Ja, men bilolyckor med epatraktorer främst, eftersom det är det vi sjunger om. Så blev det att, alltså det är mest festmusik som alla gör i den här genren, så vi tänkte att vi ska göra någonting annorlunda, speciellt och någonting som faktiskt hände dagligen som är lite mer tragiskt. Mm. Det var ju i min lilla by Grebbestad, 2000 invånare. Det, en av olyckorna där med två dödsfall var med epatraktor i Grebbestad. Men jag tänker bara på epahimlen, eller på att säga raggahimlen. Mm. Där är ju Eddie Medusa och grabbarna liksom, men det är ju fan inga poliser där, Filip, som stoppar dem. Det är ju polisfritt i raggarhimlen. Ja, det måste det vara det. Eller så är ju fortsätta drömma om att komma dit. Det är bara att man konstant kör runka bulle i 14 timmar. Liksom. Det är perfekt där uppe i raggarhimlen. Inga brudar heller, utan fröken Snusk. Ända. Något gött gäng. Men jag har alltså jättebra relation ändå, skulle jag säga. 9 av 10 gånger till just raggarfolk och den kulturen. Alltså, vi har haft mycket, när jag jobbade i Trollhättan innan, ute på Versa. Mm. Då var det ju, då hade de raggarträff typ varje fredag och lördag. Och fasen var... Som sagt, 9 av 10 gånger jättehärliga människor. Goa, glada och underbara. Har du stannat någon epa någon gång? Oj, jättemånga när jag jobbar i Trollhättan. De finns ju knappt här, det är jättesällsynt här i Stockholm. Liksom. Men där i Trollhättan har vi stoppat hur många som helst. Och det enda som kunde bli ett problem med det var ju de här gubbarna som söp lite för mycket. Då kunde det bli stökigt. När de körde? Nej, ja, det också. Men jag tänker mest att de blev så jäkla bråkiga, vissa utav dem. Det blev ju pepparspray och handfängsel och hela fadrullarna. Liksom. Ja. Men oftast är de snälla. Mm. Men vi pratade lite om det här, för att du kommer ju liksom i masken och du går runt på stan i masken. Liksom. Ja. Alltså det känns ju lite som att du så här, har kondomen på när man går på krogen. Eller annat. Så här, att du är så jävla redo att du vill aldrig någonsin avslöja din identitet. Nej. Det är nästan värre att ta av fröken masken än att liksom ta av hennes trosor. Liksom. Ja, fast, ja, alltså, det är men det gjorde jag förut, nämligen hon blev inte lika arg då. Skapa en annan reaktion. Men hon har tagit min stol, som ni ser. Det är därför jag är lite... Så det var lite payback. Mm. Men du pratar om det, för då är det rätt gött att så här, du kan vara känd när du vill vara känd, men sen när du vill vara anonym liksom, så kan du gå runt till det. Och, för Gustav är ju aldrig känd just. Att det... Nej, precis. Jag vet ju bara hur det är när folk går in i ens axel, som du beskrev och sådär. Men finns det någonting du gillar med att vara anonym också? Liksom? Men alltså, man kan... Gud, alltså... Det är ju mest att man får vara för sig själv. Alltså, alla behöver ju egen tid ibland. Så då kan det vara skönt att ingen går fram till en, men 9 av 10 gånger så vill jag hellre att folk går fram än inte. Mm. För jag älskar att hälsa på alla som vill ta bild och så. Ja, det gör det. Det försvinner man, Filip, eller vad säger du? Jag älskar inte det längre. Jag gjorde det
jag vet inte vad som, det är en blandning. Jag tycker det är skitkul när typ mammor och just mammor och mamma och pappa och deras barn kommer fram så här, vi var och spaade på ett hotell här om dagen, jag och bruden, och då kommer fram en liten ja, men ett barn liksom med hans farsa, och det är så här, det är asmysigt och trevligt om man kan försöka vara någon slags förebild åt den ungen liksom. Men det finns i jobbet och sådär kan det bli lite stökigt liksom. Alltså när man är ute och knegar och det kommer fram asmycket folk när man jobbar. Men ja, det är en blandning. Har uniform och så på dig. Oh, jävlar. Men det är blandning. Alltså det, oftast är det roligt. Det är bara att det kan bli lite mycket ibland. Om det är mycket på jobbet till exempel. Och sådär. Men oftast så går det jättebra. Men det går ju skitbra för dig nu. Det gör det. Fasen vad roligt. Ja, det går som en raket. Stort grattis. Du låter lite avundsjuk, Filip. Har du något gig som är inbokat som är liksom att du säger fan, jag kör Ullevi den 27, eller har du något liksom fett sånt? Inte något sånt, utan det är mest att vi ska spela faktiskt i huvudstaden här i Sverige. Vi ska spela i Stockholm. Mm. Bara Borlänge. Nej, så att det är ju ganska speciellt att vi får komma in hit. Ja. Det är inte så vanligt liksom för den här musiken. Men även i sommar, eller i, jag vet inte exakt när det är, men vi ska till Avesta och spela där Dalahästen är. Det kan jag tänka mig att ni ska vara. Och i Borlänge ska vi spela. Nice. Så då kommer det också vara jävla bra drag. Alltså. Hur länge har du hållit på med musiken? Det är sen jag släppte första låten. Oh, är det första musiken du har gjort? Liksom? Ja. 2 år kanske. Okej. Okay. Men du är inte uppväxt med musik i familjen och sådär? Nej. Du bara hade supermycket talang för det och kunde sjunga perfekt direkt. Ja. Ja. Det var skönt. Tänk om det var så. Jag kom ju från ett möte med SVT nu. Vi ska göra sketchprogram. Och det var ju typ min dröm när man började med YouTube. Så det tog 9 år för mig att komma. Oh, jävlar. Vad tog det för dig? Men när släppte du första låten för 2 år sedan? Men gud, jag måste kolla. Det känns inte som att det var inte länge sedan som jag hittade dig liksom. Alltså så här, det känns som att du har exploderat den senaste tiden bara. Det var du som bara hittade den liksom. Ja, ja, nej, det är inte gossig eller något. Det är du som har scoutat. Ja, exakt. Talangscouten Filip Elas. Hur långa är naglarna? De är någon centimeter. Första låten släpptes 2021. Ja, men herregud. Ja. Det är just med sådana långa naglar, för att det är ju väldigt snyggt, men det är inte så praktiskt alltså. Är det värt det liksom? Är det men värt det är typ praktiskt. Mm. Alltså, det känns konstigt att inte ha naglar än att ha naglar. Nu skakar jag. Känner du dig naken utan dem? Är det nervositeten från att nej, du tappar? Nej, det är faktiskt inte. Utan jag fick, jag vet inte vad som hände i gigget, innan gigget i lördags, så höll jag mina händer ovanför huvudet här. Och så började ena handen typ så här skaka så, och den skakade i typ en timme. Oh, så här konstant. Så att ja, jag fick blodsocker. Det har suttit i liksom. Så att det är lite ja, så Parkinson-känsla. Jag är typ lite skakig fortfarande. Jaha, det var inte att du var nervös liksom? Nej. Det var, jag hade nog ätit dåligt en dag. Och, typ. Mm. Ja. Sen dricker du väl också typ den mest koffeinintensiva drinken som gör att man blir helt så tror att man kan flyga till månen med stjärten. Men jag liksom blir typ inte hype av dem där. Okay. Jag blir mer trött av dem. Va? Ja, för att min energi är mer än det här. Ja. Din baseline den liksom. Ja, den typ sänker. Mm. Det är som ADHD-medicin, för man ger väl så amfetamin till folk som har ADHD, är det inte så? Och det här är din egen medicinering då för att komma till andra nivå. Ja, men man får ju typ så, vad heter det? Alltså det är inte ren amfetamin, men vad heter det? Ritalin är det ju. Ja. Det är typ amfetamin. Alltså det är ändå en uppåt medicin liksom. Vänta. Varför äter man Ritalin, sa ni? När man har ADHD för att jämna ut attention spannen. Filip, och det hade fan ADHD. Va? Hur uttrycker du? Men hur visste du det där om Ritalin? Äter du Ritalin? Nej. Men man har ju hört. Man har ju varit på fest om man säger så. har du ADHD? Gud, jag vet faktiskt inte. Nej, du är inte diagnostiserad med det i alla fall. Har du någon diagnos? Det kan inte svara på. Det får inte svara på. Ah. Nej, men kanske inte. Ja, okay. Inte. Tack snälla för det svaret. Får inte svara på, men om du kommer något sånt sen så kan man inse att det är någon Tourette där kanske, någon, även om hon inte har sagt det. Svära. Jag blir så glad över att du toppar listorna just nu i Sverige. Ja. Det är ju liksom, jag blir så trygg i själen för det, för jag har ju liksom krigat mot gangsterrappen i många många år nu och liksom bara äntligen kan jag bara slappna av liksom när jag ser lite god epa dunk. Ja. Vad raggardunk kallar du för? Mm. Ja. Raggardunk. Fantastiskt. Fortsätt så. Ja, det är fan härligt alltså. Och sen börjar du samarbeta med
omedelbart. Men vad är det som gör att du bestämde dig för att göra musik i just den genren? De flesta är väl lite du? Pop eller vad om var du det? Tittar på dem, tror du att det är något speciellt de tänkte på? Alltså mössan? Nej. Vänta, nu snackar vi bara ja, men, din musik. Ja, men din musik. Varför valde du just den genren att göra musik i? Det bara blev. Det bara blev så det naturligt? Blev. Ja. Okay. Det var en kul grej i början och sen så blev det seriöst. Och det blev bra. Mm. Oh, jag undrade om kollabene. Du bara byter ämne, Gustav. Ja. Men vi kan gå in på kollaben. Ja, den låten tyckte jag också, Hör och häpna, också var bra. Jag har inte hört den. Faktiskt. Och hur uttrycker du dig? Nej, jag visste inte att den var släppt. Jag har bara sett en massa bilder att det kommer. Nej, men sluta. Men jag är också helt efterdriven. Den släpptes för 2 veckor sedan. Och den var fantastisk, Viktor, om du undrar. Propsig förberedelse inför intervjun. Du hade gillat den. Du hade gillat den. Tror du verkligen? Ja. För det här med gangstrap är inte vår grej alltså. Nej, det är inte så mycket. Alltså, det är en blandning. Ja, men det är coolt. Fan också. Ja. Men det är typ... Det är typ lite, på något sätt så är det fint. Ja. För det blir någon slags integrering. Alltså att man integrerar 2 olika kulturer, om man kan säga så. Mm. Några snälla och några dumma liksom. Och det är ändå vackert på något sätt. Ja. Men det är där svenskarna och invandrarna möts liksom. När epadunken möter gangsterrappen. Det är så vi ska liksom, segregeringen ska försvinna ur samhället och sådär. Alltså, det är perfekt. Nu driver de det, men jag tror typ att det är nästan ändå i en liten öppning någonstans, att det är så här, att man kan samarbeta så i 2 olika ja, världar. Det är fan 2 extremer alltså. Det är ju det. Det är vackert. Det är ju väldigt annorlunda. Alltså det är ju, vi har ju, det kommer ju aldrig bli alltså en genre, det tror jag inte. Men just att, för att alltså Rasmus och jag har som men, regel, till skillnad från många andra. Många andra är ju så här, okej, men min genre där ska stanna. Mm. Vi har lite mer, varför ska vi sätta upp murar när vi kan bygga broar istället? Och testa runt och se att men om folk uppskattar det, varför inte göra mer sånt? Alltså bara testa runt. Mm. Helt rätt tycker jag. Det är ju kul att bara prova allting. Jo, alltså, det var ju genialt egentligen. Mm. PR-mässigt alltihop. Och det är en bra låt. Det är en bra låt, 100%. Mm. Du pratade lite grann innan vi startade podden om att du inte har varit inbjuden till SVT och liksom finrummet typ, ja. Och sådär innan. Fina tidningsartiklar och sådär. Hur kommer det sig, tror du? Jag tror att de kan nog inte hålla sig borta längre. Att när det är så stort att... Alltså jag förstår att vi sjunger om ganska provocerande saker hit och dit. Men de har ju insett att det är det här som går hem just nu. Så att de måste ju ta in mig. Är det det du tror att de känner liksom att det är för provocerande? Att det är därför de har liksom undvikit er eller dig? Och så här? Ja, men lite. Alltså att vi pratar om väldigt mycket sex och så. Man kanske inte vill ha med det i tv och... Hela den biten. Så att jag tror att de bara kör nu. Men finns det någonting att man, alltså kan du falla i popularitet hos liksom ditt folk om du är med i tv? Att det liksom, ja, nu är hon PK eller nu är hon inte rolig längre eller provocerande längre? Gud, nej. Alltså, nej. Jag kör, alltså som jag är med fansen eller följarna eller vad man ska säga. Mm. Så är jag på just tv det, också. Ja, så att jag är väldigt likadan. Har du märkt, är det ungefär samma respons från folk i staden som på landet? Liksom? Älskar folk det överallt? Ja, alltså vi har ju största fanbasen i Stockholm faktiskt. Är det så? Från Unika på Spotify. Men sen är ju Stockholm större också. Ja. Exakt. Men vi har väldigt många. Och det finns ju folk, alltså vart man än är så kommer folk gilla en och folk kommer hata en. Mm. Så att är jag ute här så får jag ju hatkommentarer. Vad är hatet mot dig? Det är nej, men hatet är typ... One Cuss från Borås. Är det One Cuss från Borås? Alltså du vet sådär. Okay. Det är det man får höra typ. Eller typ. Det är ändå du rätt, suger. Det är ändå rätt gött hat. Vem vill inte vara från Borås? Ja. Men det är kul att all Rose och Rea så bara, nej, nästan. Men är det mycket så här, alltså TikTok-referenser? Hör det till och med TikTok-roast-versionen när man pratar om det? Liksom? För det är väl TikTok som har varit ditt sätt att explodera? Liksom? Ja, det har det varit. Har det liksom överförts till andra medier nu då? Liksom? Att nu börjar det bli lite tv och sånt. Börjar du explodera på typ YouTube och sånt också? Eller? YouTube-kanal har jag. Jag har faktiskt inte jättebra koll hur det går där. Jag håller inte jättebra koll. Men jag har ju YouTube. Instagram börjar gå väldigt bra nu. Jag har precis fått min verifiering på Instagram. Hej, grattis. Hur får man det? Vet man måste vara känd, Victor. Gör någonting som någon tycker om, Victor. Så här ska jag säga. Det ska han ordna sig. Attackera Victor. Liksom, direkt. Tack så fan.
Nej, men kul, grattis. Mm, verifieringssymbolen där. På Instagram och TikTok, eller? Inte TikTok än, det bara kommer. Instagram. Mm. Jag hoppas att det kommer på TikTok. För att det börjar rulla på nu, alltså. Är TikTok större för dig än Instagram, liksom? Ja. TikTok är största. Jag ska göra min första intervju. Jag har aldrig gjort det någonsin i hela mitt liv. Men det ska jag göra med dig efter den här podden när vi är klara. På min TikTok, tänker jag. Ja. Är du nervös över de frågorna? Ja, men lite. Alltså, man är alltid nervös för att få frågorna. Men jag är väldigt... Men jag hanterar det bra. Jag har bra svar. Men vad skulle du säga, Victor? Skönt att vara en karaktär, kanske? Men alltså, grejen är, det är typ inte en karaktär. För att det är jag. Okay. Bara att jag kan vara mig själv när jag har på masken. Utan att folk ska döma mig. Ah. Det läskigaste är om du hade tagit av masken och sen ser du likadan ut under det. Att det är så här din huvud. Det bara är rosa. Jävlar vad sjukt det hade varit. Men det har varit kul också när man säger Dr. Jack eller Mr. Hyde, att du egentligen är din riktiga, du är kristen och alltid liksom, det är hennes onda sida som fröken Snusk. Liksom. Ja. Att jag har två personligheter. Ja, att du verkligen är schizo, du har en god och en ond liksom. Ja, vem vet. Det kan ju vara så. Tvättar man en sån där mask som du har på dig? Det gör man. Man gör det. Mm. Blir inte varmt. Men sen blir den blir sliten. När jag pratar så, den här har ju börjat sticka ut lite. För att jag... Men har du flera masker så du kan byta liksom, måndag, tisdag, onsdag, så har du en för varje dag? Jag har inte för varje dag, men jag går i perioder. Så just nu kör jag den här, tvättar men, den. Men det är inte därför du skakar på scen, för att det är värmeslag liksom? Att det blir varmt. Alltså, det kan ju vara det. Det är ju varmt. Så om du går in och bastar, du har fortfarande på den då? Liksom. Att det finns ingen duscha med den? Nej, alltså, vi var ju på spa i hotellet i lördags på gigget. Och då gick jag med mask på spat. Så jag gick in i den här ångbastun med masken. Nej. Jo. Så det är liksom klorin och pungsvett i hela masken om andra år. Så du bara går runt och sniffar dagarna. Ja. Det är drömmen. Svärt. Men jag antar att ditt liv måste ju förändras ganska mycket sen du blow up. Liksom, för du är 18 år gammal. Det är inte hemligt. Men då går man ju fortfarande i gymnasiet i alla fall. Gör du det? Jag har hoppat av. Du har hoppat av? Ja, så att det är en stor skillnad. Alltså från att gå i skolan och inte göra någonting på fritiden till att bara ha intervjuer varje dag och spela in och åka på gigs varje helg. Så att det är en stor skillnad på mitt liv. Kan tänka mig det, men det tickar på ganska bra med cashen då sen nu för tiden. Liksom. Nej, Rasmus tar dem. Han tar 99%. Så. Jag har en jättebra deal med en kille. Jag får vatten och bröd och han tar alla pengarna. Ja, gud ja. Jag tjänar ingenting i det här. Får sticka sina egna mössor. Det är som betalning. Det är det som. Nej, men det går hyfsat okej ekonomiskt. Eller, liksom, så att du kan leva på bara musik utan problem. Ja, det är gött får man säga. Men du ägs inte av något skivbolag eller sådär som tar massa pengar? Alltså jag är ju signad på ett skivbolag. Gossy Records. Just det. Och det är ju Rasmus Records. Det visste jag liksom, men inte låten. Ja. Men Victor, du har ju gjort musik med Gossy. Nej, men. Ja. Eller jag fick vara med i musikvideo. Det fattar inte jag. Ni var allihop. Ja, vi är med i musikvideon allihop. Vi gjorde en fotbollslåt kan man säga till IFK Göteborg. Men det var så korkat för att det var ju liksom alla som inte hejar på IFK Göteborg hatar den ju. Och jag drev ju med IFK Göteborg fast vi hejar på dem, så att alla IFK Göteborg fans hatade den också. Så alla hatade den? Ja, det var lite så. Men det gick ju bra för det. Ja. Alltså, hat är också bra. Ja, det är ju faktiskt det. Om man klarar det liksom. Men det verkar inte som att du fick så mycket hat. Nej, eller får du mycket hat? Jag får väldigt mycket hat. Du får det? Väldigt mycket. För vad tänker du? För att jag är en hora. Lös, äcklig. Jag sjunger dåligt. Vilka skriver så? Väldigt många olika. Okay, det är alltså det är killar, tjejer. Killar, tjejer, föräldrar. Alltså barn under 10. Jag menar, alltså det är jätteblandat. Men varför skulle du vara en hora? För att ansiktet är inte så jävla löst egentligen. Nej, men tydligen så är det. Jag vet inte varför. Kommer det åt dig hatet, eller hur känns det? Ja. Nej. Men tror du att det hjälper då att du som sagt du är anonym på ett sätt? Ja, men alltså, det blir ju... Alltså när jag har masken så kan ju ingen... Alltså det är som ett skydd. Aha. Det är en sköld. Ingen kommer åt mig där inne. Så att det rör mig inte så mycket. Men det är roligt att läsa kommentarerna. Du tycker det? Ja, alltså jag ska göra en YouTube-video jag tänkt. När jag läser mina hatkommentarer. Och se, för att folk skriver så sjuka saker. Alltså du vet, folk kan ju dra in det här sexsnacket fast de gör det till hat. Typ så här, jag ska... blipa där. Jag ska knulla sönder din fitta och sen ska jag sticka upp en kniv i... Men, alltså, det här är det folk skriver, inte dina låttexter. Nej, det här är folk skriver till mig i DM på Instagram. Det där var jag som skrev det då.
Där och blocka. Jag vill inte säga att det var dumt. Och sen efter det ska jag det här och det här. Vill du komma på den? Men det är skönt. Hon blir ju sugen och sen så. Det också på. Men det är det vackra med fröken Snus. Hon förlåter snabbt liksom. Ja. Ingen är felfri. Men har du testat det sen när folk säger det? Bara, kom på min nästa gig så syns vi. Liksom. Eller hur bemöter du hatet? Nej, men jag svarar typ inte på hatet. Nej, det är nog bra. Men jag svarar typ på hat i lives. Mm. Alltså när jag har live. Ah. Och folk säger något typ så här, ingen gillar dig. Och då är jag så här, men vad gör du här? Gå ut från min live om du inte gillar mig typ. Fan, jag har bilden av att alla gillar dig. Typ. Ja. Du men syns alltså, banne mig överallt. På hela mina, alltså alla mina kanaler, ja, överallt kommer du ploppa upp. Liksom. Det beror på din algoritm. Jag, jag får ju mer hat alltså privat. Mm. Alltså på Instagram DM som inte andra ser. På mina videos på TikTok får jag alltså jättemycket kärlek. Så jag får ju mycket mer kärlek än hat. Men det, ja, det är väl avundsjuka återigen antar jag. Folk är avundsjuka, de vill väl vara dig. Vill ju uppträda på scen och vill vara kända liksom. Ja. Men jag tänker, för vad är det som är så kontroversiellt? Du sjunger om lite sex, det har väl folk gjort det i 1000 år liksom. Är det, för, är det feministerna som är arga för att det, ja, det är hur du sjunger om det? Eller vad är det liksom? Ja, föräldrar. Alltså, det är allt möjligt. Ja, men föräldrar, typ att mitt barn ska inte lyssna på sånt här. Men på Spotify så finns det ju en grej som man kan trycka in att det är en barn. Alltså ett barn som lyssnar på Spotify. Mm. Så då kan de inte lyssna på våra låtar, för vi har 18-årsgräns. Har ni det? Ja, det har vi. Varför? Men varför då? För att det är jättemånga människor som är typ 12 och uppåt som ni skulle kunna ha som ger er pengar och sånt. Det finns så mycket pengar som jag ja, men vi har alltså, grejen är, vi har ju alltså, barn lyssnar ju på oss ändå. Alltså, ja. Jag har jättemånga yngre fans, men det är för att föräldrarna inte har koll på vad de lyssnar på. Så det är inte mitt ansvar att hålla koll vad barnen lyssnar på. Exakt, och säger du till ett barn så här, du får inte lyssna på det här, då kommer man omedelbart gå in och lyssna på en sak. Mm. Skulle mamma säga till mig så här, du får inte lyssna på, för de sa typ det när jag var liten så här, då lyssnade jag faktiskt, trodde det på typ 50 cent och sånt där. Mm. Och då sa jag dem, det där får du inte lyssna på. Okay, och då gick jag bara in och lyssnade på 50 cent, det var det enda jag gjorde liksom. För det är det man gör, det är så man är som ungdom. Ja. Så ni föräldrar som säger till era barn och inte lyssna på Fröken Snusk, ni är bara Fröken Snusk mer. Det bästa de kan göra är ju att de börjar lyssna på det så att det blir cringe och bara, ah, nej. Exakt, det är typ det smartaste. Mm. Ja, precis, att de gör det töntigt så liksom. Men varför sätter ni 18-årsgräns? Sorry. Ja, men för att vi sjunger om alltså, olämpliga saker skulle jag säga. Alltså, inte olämpliga, så vi sjunger om sex. Men är man under 18 så tycker jag att man kanske inte ska lyssna på det. Alltså vi sjunger, vissa grejer är ju ganska grova liksom. Har du valt att ni ska 18-årsgräns? För att du känner moraliskt att det är... Nej, det är inte jag. Nej. Som har valt. Men det är ju bra. Någon PR. Det är väl helt meningslöst. Men vad är det som skulle kunna hända? Att de går in och lyssnar och lär sig vad skämt är. För det är väl det att ni sköjar lite om sex. Eller? Ja, alltså det är väl det, ja, som hela det är grejen. Det. Alltså det är ju rolig musik. Men sen så gillar folk inte det. Alltså jag folk vet, gillar ju inte att ha kul har vi lärt oss. Ja, men typ. Det är typ så. Men alltså det är grov sex. Det är grov kärlek som vi sjunger om. Ja. Och att, ja, jag har en låt som heter Smutta fröken Smutta. Och då kanske man inte är jätte... Alltså om min 10-åriga dotter lyssnar på den. Mm. Du kan få smutta på frökens lilla mutta. Men det låter ju väldigt gulligt i och för sig. För jag tänker att smutta är mycket bättre smutta än slicka. Liksom. Så det är, då bara smaka mig lite grann. Liksom. Mm. Det är väl mycket bättre för barn att bara smaka lite. Men alltså, du fick barn när du var 8. Va? Du fick barn när du var 8, nej. Jag tänkte på att det hade varit fröken Snusk Maximus. Liksom. Jag kanske har barn, jag vet inte. Du sa att du hade en 10-årig dotter, men det kanske bara var ett exempel. Ja. Ah, okej. Okay. Vilket coolt reveal har det varit annars. Fröken Snusk och barn. Oskyddat samtal och slöja. Ja, exakt. Man fattar hur fertil man är om man får kid när man är 8. Alltså. Det är fan bra jobbat. De har tjägat mycket om man har hormon. Seriöst, det finns barn som har det. Mm. Det finns barn som har barn när de är 8. Hur fan då? Jag tror i Danmark så är det... Hur ska jag förklara hur? På riktigt alltså, det här är en grej. Jag har inte hört om det här, men det här är sant. För det är så mycket sån tillväxthormon i visst kött. Så typ så här, tjejer får mens när de är 8 i typ Danmark. För att det finns inga kontroller. Och då kan man ju bli gravid i teorin när man är 8 liksom. Det skulle kunna vara sant att någon fan, har fått kids. Det är så jävla sjukt. Det är helt sjukt. Någon som är 8 med hela skägg typ liksom. Är man så här myndig och har 6 när man är 5 typ? Nej. Byxmyndig, ja. Nej, 15 är man. Om man är byxmyndig. Så är det. Men rent krasst då, om man har kommit in i puberteten. Så då borde du ju kunna ha 15-årsgräns på Spotify. Ja, det är sant. Just det. Domar. Ja, fast vi sjunger om alkohol. Och det är 18-årsgräns. Och det är till och med 20-årsgräns som det är på krogen. Så ni får bara sjunga om att man dricker alkohol hemma. Eller inte hemma, eller nej, på krogen. På krogen. Ja, men gå till dig själv. Du drack väl säkert alkohol när du var någon gång någonstans mellan 14 och 15. Det gjorde i alla fall jag.
Det får inte du kanske svara på. kanske inte. Ja, du gör som du vill med den här regeln. Jag tror bara att folk kommer komma åt er musiken då för att de älskar den. Liksom. Mm. Ja, så det var en grej på typ 80-talet som Dancing sjunger om i låten Mother. Så var det så här att en massa mammor fick igenom liksom, i government alltihop, att man skulle sätta ett märke på liksom, barnförbjudna skivor. Du vet, på den tiden det var CD-skivor när vi var unga. Ja. Och då blev det ju bara så att alla ungar ville ju ha sådana skivor med det märket på. Ja. Det blev exakt motsatt effekt. Ja. Men, det är ju rimligt. Vad hände här liksom? Han bara försvann. Liksom. Han bara ghostade. Det är så är hemskt. Han gav upp. Men då är frågan, vad är nästa steg i musikaliskt? Liksom? Skulle du vill du bara fortsätta göra samma typ av musik eller vill du försöka blanda in någon annan typ av influens? Eller så? Nej, alltså jag har tänkt att jag ska gå över till rap. Det är mer rap. Nej, jag skojar. Nej, jag ska stanna här. Jag är så nöjd att ha det rätt. Nej, jag ska stanna här. Men fortsätta att prova runt. Alltså hitta andra artister som kanske vill göra en collab och alltså bara se vart allting kan leda. Men det är ju Epadunken eller Raggadunken som är min bas. Vi kan väl göra någon collab om du vill. Filip kan ju rapa väldigt bra i alla fall. Det är en grej. Ska vi köra en sån här collab? Snutdunk. Snutdunk! Ja, alltså... Det hade varit du kanske har en bra relation direkt till epakulturen. Ja, men jag tror inte de har så bra relation till... Nej, men de har nog inte så bra... De sa ju typ så här, oj, fy fan, vi gillar inte snutan, men vi gillar dig. Så sa de. Ja, men då har ju du fått pluspoäng. Ja, men det är väl... Jag är tvärtom. Jag gillar plusen, men inte Men jag tänkte på det här med att om vi bara går tillbaka lite grann där med hat och att du försöker och liksom kanske inte, du vill inte att unga människor ska så se din musik. Jag tänker på typ, du gör ju verkligen bara musik och jag går tillbaka till det här med gangstrap, för de sjunger ju om rätt så grova grejer ibland och sen lever de efter hur de också, det de rappar om, att de ska ge sig på polisen eller sälja knark och droger och allt vad de håller på med liksom. Och jag tänker bara så att de gör nog inte så att de censurerar för mellan 12 och 18, tänker jag, eller? Vad tror du? Och jag vet faktiskt inte, jag har ingen koll. Men tror du att Fröken Snuske men jag vet att inte jag kunde lyssna. Sex privat eller jag tror att de också gör det hon sjunger om. Nämligen. Nej, seriöst. Jo, nej, men det är okej på ett annat sätt. Jag menar bara så här, typ att SVT vill hålla sig borta från dig och så här, som du var inne på. Liksom. Jag menar, de borde hålla sig borta från det. Det är väl typ de som är ändå gängkriminella och så här, tänker jag. Liksom. Så borde det väl vara, rimligtvis. Men det är som att ni är jättedåliga på att separera på verk och person. Där, liksom. Alltså, det är så här, vad man sjunger om, och det är också bara, oavsett vad man sjunger om, är ju bara ett skämt. Liksom. Ja men det, absolut. Det är två olika saker. Ja, men Fröken Snusk gör ju så. Hon sjunger om, hon skämtar och skojar och har kul. Jag menar, om man går på den här gängkriminella som rappar om att de ska skjuta en annan rappare och sen så gör de det, då är det inget skämt längre. Nej, inte honom, men det är ju också separata grejer, för låten kan ju fortfarande vara fet även om någon skjuter någon. Det är väl olika grejer. Frågan är om de sjunger om det fast det är inte de som är med i det. Alltså det är det man vet ju inte. Inte jag i alla fall. Jag vet ju vad jag sjunger om och jag vet ju vad jag gör på fritiden. Jo. Vad är det? Men finns det någonting i din musik som du känner då att folk misstolkar? Liksom? Att det är så att, tar de det för mycket på allvar? Liksom? Eller vad är det som händer? Ja, men alltså... Gud, nu måste jag tänka om jag har någon så här låt som verkligen inte är jag. För jag har ju låtar som alltså, jag inte relaterar till. Såklart. Alltså, jag sjunger ju för att det är kul och det är ett skämt. Mm. Men... Jag har ju vissa låtar som liksom är jag. Alltså att jag sjunger och kan relatera till låtarna. Så att det är ju verkligen jätteolika. Mm. Finns det någon låt som du liksom fäller en tår av när du känner extra? När du sjunger någon sån suger som ett luder? Att det väcker mycket känslor och folk? Eller så. Nej, inte just den låten. Men jag har faktiskt fällt en tår för Raggarhimlen. Ja, det är Raggarhimlen som det är jag den. Men inte Smutta, Fröken Smutta. Det har jag inte gråtit av än i alla fall. Nu måste du köra den för tusende gånger. Liksom. Kanske du gråter av smutta. Ja, exakt. Men det kan vara att du inte kan relatera till oss killar som har varit med om det. Att vi tror att det ska bli fullsamt, men så fick man bara smutta det. Liksom. Mm. Det är jobbigt för vissa av oss. Som ja. Det är kanske killar som gråter när de lyssnar på den här. Det är olika saker som är emotionellt. Men finns det någon av dina låtar som liksom du har tröttnat väldigt mycket på att framföra? Oj, gud. Nej, alltså inte att köra liksom live.
För att de låtarna man har tröttnat på, det är oftast de som går bäst. Mm. De som man har hört mest. Men om det är någon låt som jag känner så här. Okej, men nu tar vi det lite lugnt. Nej men gud, nej. Alltså det är nog ingen låt jag tröttnar på. Men jag sitter ju inte och lyssnar på Dalest hemma. På en fredagkväll. Nej. För det spelas det överallt. Liksom, men det gjorde jag i början. Alltså jag var den första som trodde på Dalest. Mm. Vi släppte den på ett album. Det var inte så att den var alltså, högst upp i listan. Utan den var så här, ja, men tredje låten kanske. Mm. Och jag var så här, den här låten är den bästa på albumet. Alltså det är den klart bästa jag någonsin har gjort. Och folk var så här, ja men den är på ett album. Det, den är bra liksom. Och sen så, jag har massa videos när jag sitter liksom hemma och du vet, sjunger till den i typ mars. Och då hade den precis släppt. Mm. Och hypade sönder den. Och sen i augusti så exploderade den. Och hur, då, hur kom det sig? Men jag vet inte. TikTok tror jag. Så fick den explodera. Men, men hur är skriva processen där? Liksom? Gör du melodin och någon annan gör beatet? Eller hur är situationen? Jag sjunger bara. Du sjunger bara? Ja, så att det är Rasmus som skriver och så. Ja. Även text och så, eller du skriver text? Mm. Ah. Det är han som gör. Okej, okej. Så jag sjunger bara. Vill du vara engagerad i att skriva texter och sådär också, alltså i framtiden? Jo, men alltså det är ju spännande. Nu när man har alltså, varit med i processen så mycket när de gör texter och så, så har man ju lite fantasier om vad man kan sjunga av liksom. Mm. Så att det hade ju varit spännande att testa att vara med. Men alltså jag tror ju, jag hade inte varit i närheten av lika bra som Rasmus då. Han verkar vara jäkligt bra. Nej, men han är ju galen. Ja. Men det är han som producerar mikrofoner för det. Men du måste ha varit med och byggt upp imagen liksom, lite. Vem du är på scen och sådär. Ja, det var jag. De har ju fått lära känna mig liksom. Mm. Ja, det är ju hon som är Fröken Snusk då. Mm. Ja, ja, just det, just det. Ja. Hon är rosa jag, mask. Kommer du, för nu, du är bara 18 år nu. Ja. Kommer du någonsin, liksom, tror du, ta av dig masken? Eller vad tror du på den? Nej. Du kommer köra masken liksom i din karriär. Mm. Hela vägen ut. Tror du för övrigt att du liksom kommer att göra någonting annat i livet? Eller kommer du att göra musik tills du dör? Men alltså, jag hoppas ju på musiken. Det är ju roligt. Alltså, frågan är om man går över sen när man blir lite äldre typ, till att producera eller göra någonting annat. Alltså, det vet jag inte. Men alltså, som det ser ut nu så vill jag ju göra musik hela livet. Liksom. Pysslar du med någonting annat förutom musik i livet? Jag kan inte svara på. Kan du svara på? Men just nu så är det bara musik faktiskt. Mm. Så jag har inte tid för någonting. Men om vi säger att du är i Alvesta. Eller Alvesta. Alvesta? Vilken är det som är i Dalarna? Fan. I Alvesta. Du har ju inte gått geografi alltså. Ni vet Alvesta. Om du befinner dig i Blekinge. Där uppe i norr. Där uppe i norr, ja. Men också liksom efter gigget liksom. Mm. Så kommer det fram en riktig sån hunkig i skogshuggare liksom. Som typ har vunnit Dalamaraton liksom också. Och, ja. Så blir det lite full liksom. Och så råkar du föra med han hem liksom. Och så blir det lite sköj liksom. Lite snusk, för Fröken Snusk liksom. Ja. Har du på dig mössan och hela? Alltså jag har faktiskt inte följt med någon hem. Någonsin? Nu förstör du din image här lite grann. Men inte så här. Det är Fröken Särdibat. Jag brukar säga så här. Alltså Fröken Snusk har inte följt med någon följare hem än. Mm. Men varför är du känd då? Nej, jag är bara känd på sex. är det så alla texterna är bara teori? Jag har aldrig haft sex. Eller liksom. Det är bara, jag har hört att det är så här det ska vara. Nej, jag vet inte. Varför är du känd? Du som aldrig har gått hem med någon. Du lever ju inte upp till namnet. Blir man bara känd om man går hem med någon? Nej, jag menar att det är väl därför man vill bli känd. Nej. Jag vet inte, alltså grejen var när jag tänkte på hela den här kändisgrejen innan jag blev någonting så tänkte jag ju så här: prio ett är att gå hem med någon snygg kille och sen sjunga. Det var ju tanken bakom allting. Mm. Så borde en 18-årig tänka. Så borde en 18-årig tänka, ja. Känns som. Borde. Men jag tänker nog mest sjunga, dansa, ha kul och sprida glädje. Mm. Jo, men det är ju också exakt därför en tjej går ut. Ja. Sen varför en kille går ut, det. Det är en annan. Det är kanske inte annat helt enkelt. Ja, men, det är nog olika. Men vi borde ändå grotta lite mer i den frågan. Utan att bli tre pedofilgubbar som sitter där. Men har du på masken när du idkar samlag? Alltså. Ja, men det var väl det som var frågan. Och det var väl ett ja, eller? Alltså, jag har haft på masken. Det kan jag säga. Det har skett, liksom. På foten kanske. Så att det är någon sån här grej. Lite så galet. Men har du, kan du svara på det? Har du kille eller?
Jag är singel. Du är singel, okej. Okay. Så det finns en chans för någon där ute och kanske få se vad som är bakom masken. Få ta hem, nej. Nej, okej. Okay. Det blir masken på. Det blir masken på. Men okay. Kanske få hem fröken. Jag hade inte... Alltså, du fattar ju vad du sänder ut här nu. Det kommer bli ett galet på nästa gig. Nej, men jag får ju väldigt mycket DMs när vi är på gigs typ. Ja, ah, idag så ser jag det här finns sovplats. Ska du åka med? Ska vi hem till mig? Jag har en teori om att du egentligen är sketful, att det bara är därför liksom. Ja, det är ju det. Nej, jag skojar. Det vet man inte liksom. Jag kan typ se via de här tre små håren att du inte är... att du är rätt snygg. Det är så jävla taskigt. Jag tror att du är skitful egentligen. Vem säger så liksom? Och du tror, men, fattar du att han var tjej liksom? Men kan man vara han, ful? Hon är dalkulla faktiskt. Kan man vara ful? Om man kan vara ful. Annars skulle inte du inte stå här. Jag sitter ju, det är så här, om du googlar ful så får du upp en bild på mig. Det är klart. Jag vill inte, men alla är fina på sitt sätt. Vad menar du? Jag är ju väldigt medioker personligt också tyvärr. Så jag har inte ens det gång på mig. Nej, men jag tycker alla är fina på sitt sätt. Ja. Gustav, du är så jävla fin. Jag tror det. Förlåt. Ja, det är fint. Ja. Får ta en paus. Jag måste bara samla ihop. Okej, okay, men du har Tinder eller? Nej, jag vet inte under magen nu. Nej, men alltså hur jag ser ut under masken, jag skulle väl säga att jag är jävligt snygg. Det är så. Jävligt snygg. Men man ser det som sagt. Ja, jag tror hur det. Fan ser du? Ja, men du ser ju håren. Det är ju bara mössar. Ja, man kan ju urskilja ögonen och bruna ögon. Allt gött. Ja. Men har jag bruna ögon? De är ju fan bruna. Ja, visste de det? Ja, det var linse. Brungröna. Men det är frågan, det ultimata sättet om du någon gång ska ta masken är att du är med i Masked Singer. Måste du och går ut liksom mellan bland drakar och skit liksom. Och sen så är det du. Nej, på riktigt. Det blir det när hon tar av sig masken. Så är det masken under. Ja, det är det jag har tänkt på. Att jag hade velat vara med det där. Med alltså, mask på masken liksom. Ja. Det hade ju varit så jävla coolt att ta av den. Så bara, är fröken där? Där är fröken. Liksom. Mask, liksom. Vad är drömmen? Det måste jag fråga. Alltså rent musikalartistiskt här. Vad är drömmen? Vad är målet? Gud. Är det Medusa? Statusen eller? Stå. Ska du upp nu eller? Vad har du ställt larm för mitt i podden? Nu... Lägga upp TikTok. Nej. Men vi poddar ju nu. Det, ja. Jag tror du är proffs. Tar du det här på allvar överhuvudtaget? Jag får lägga upp det lite sent idag. Ja. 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 Nej, men stora drömmar. Gud, jag har... Jo, men alltså, jag har ju stora drömmar. Jag vill ju sjunga med Justin Bieber, men alltså... Just nu så kanske inte det är så lämpligt. Alltså ska jag skriva till honom på DM. Hello, my name is Fröken Snusk and I want to do a song. Jag är inte så mycket epadunk just. Nej, så det är bra. Det, alltså, det blir väldigt så här. Nej, men det kommer kanske. Wankas gjorde inte så mycket epadunk heller. Alltså du ser ju, man vet aldrig vad som händer. Han gjorde ju med Ed Sheeran. Så det hade ju exakt. Varit coolt. Men alltså bara fortsätta vara mig själv. Jag vill vara kvar som mig själv. Jag vill inte, du vet. Men alltså folk börjar alltså, bli annorlunda. Folk blir ju annorlunda ibland. Men det kommer inte hända i framtiden, världens PR-grej, att du äntligen drar av din masken i typ en låt och så är det en seriös låt och så sjunger du asbra och så... Jag kan se det framför mig. Jag vet inte. Det, men just det där med att förändras är intressant, för just du är dessutom du är 18 liksom, och du har blivit pisskänd jävligt fort. Har det stigit i huvudet liksom? Har det blivit lite mycket hybris? Nej. Du känner inte att du är annorlunda från hur du var innan? Masken bara blockar det. Den stiger inte över huvudet. Det är kanske just det att när du tar av masken kan du ändå vara, då är du bara en tjej liksom. Men det märks nästan, eller hur? Att hon är jordnära. Ja. Att det inte är väg. Du kommer i tid och... Jag skulle säga att jag är en profil utåt. Ja. Men jag skulle aldrig typ tänka så här. Och nej, nu orkar jag inte med det här. Nu vill jag inte göra det här. Alltså du vet att jag får hybris för mig själv. Det alltså jag har typ inte ens fattat att jag alltså, sitter här och har
haft en etta på topplistan. Jag kan inte fatta det här. Sitta med tre riktigt otrevliga killar som jag måste sitta med Gustav Herner. Två komiker och en polis. Men du känns ju extremt mogen för din unga ålder. Jag tvivlar lite grann på att du är 18. Det är många som säger det. Mm. Ja, men det är väl också, du vill växa upp fort på grund av businessen liksom, att det blir någon sån grej. Ja, det har ju blivit väldigt så här, moget. Jag, eftersom jag jobbar med det jag gör just nu, så är det väldigt mycket ansvar själv. Mm. Hur jag lägger veckorna, jag planerar själv. Så att man måste ju ändå komma upp i det här mognadsnivån, att jag kan alltså ha disciplin, vad jag ska göra och så. Just det, är fördelen med att det gått så jävla långsamt för oss liksom. Så att nu får jag göra två sketcher på ett SVT-program, det tog 9 år, så man har aldrig behövt växa upp liksom. Nej, men det är imponerande, och vi är väldigt tacksamma att du liksom, för det känns som att du har väldigt mycket för dig just nu, och att du kunde få undan en timme för oss här och spela lite TikTok och podda lite grann. Det är skitgött. Gud, egentligen så hade jag fått sovmorgon om jag inte satt här. Nej, är det sant? Shit. Det betyder att hon ångrar sig redan, har vi. Nej, alltså i morse när jag vaknade, alltså jag låg så här och bara tänkte, jag tänkte så här, okej, det är klart jag ska göra det här, men jag tänkte så här, alltså det hade varit så skönt att göra det på tisdag istället. För att på måndagar, då har jag kommit från helgen. Mm. Och jag är helt slut efter en helg. Bakför. Mm. Nej, ibland kanske. Men alltså bara så här, alltså det är så hetsigt på alltså gig helgerna. Mm. Det är jättehetsigt. Så att är det gig varje helg? Mm, hela året som kommer. Nej, är det sant? Så jag har inte en enda ledig helg. Skojar du med mig? Nej. Fredag, lördag? Helt seriöst. Eller ledig söndag, eller hur? Alltså vi åker ju hem på söndag. Så då kommer jag hem på kvällen. Men hur lyckas du ens, finns det så många städer i Sverige så att du kan vara uppbokad? Helt galet. Alltså fatta, om hon river ju i Filipstad. Det är det som är så bra, att landet älskar dig liksom. Ja. Så att varenda liten håla kommer ju alltid vara full liksom. Ja. Det är så jävla fett. Du har ju den bästa publiken liksom. Galet. Nej, det är sjukt bra. Vi är så ångsjuka. Men apropå hybris. Vi är väldigt tacksamma att du är. Men visst var det du som hörde av dig till mig? Var det? Det betvivlar jag. Fan vad jag betvivlar det. Du har ju drömt det här, Viktor. Det är vi kan kolla det sen. Jag har ju så här, det är inte bara jag som... Nej, men det var typ såhär, min Instagram, så att det kan vara så att det är någon annan som har skrivit till dig. Det var typ såhär, det är Rasmus Gossi som är där inne och lurkar igen liksom. Nej, men det var så att Victor skickar massa dickpics på Snap, och så svarar hon på Instagram och bara, kan du snälla sluta. Så svarar Gossi. Är det? Och då svarade han, vad är det, jag ska knulla din fitta och förstöra den. Alltså. Men jag slutar att skicka om du bara kommer till på podd, snälla. Lite hot, det har löst alla problem, det är perfekt. Ja. Yeah. Ja. Har vi nått en slutdestination? Ja, det känns lite det. Ska vi börja runda av där kanske? Ja, jag tänker det. Nej. Jag har en fråga till polisen. Du har en fråga till polisen. Yes, vi avslutar inte än. Nu blir jag lite nervös. En fråga som jag frågar till alla poliser jag träffar. Oj. Mm-hmm. Har du haft sex med uniformen på? Nu börjar jag säga nästan att jag ville svara som du gör. Nej, får inte säga. Så jävla lik. Precis. Imitatör alltså. Ja, okay. Det var en tjej en gång i tiden när jag hade Tinder som skrev, kan inte du komma och våldta mig med din uniform? Oj jävlar. Oj. Och jag blev så här. Och nu är ni ihop. Precis. Nej, hon skrev och jag blev så här blå och tråkig och fyrkantig, som jag blev så här, men i uniformen, det går ju liksom inte att ha sex om jag har på mig hela uniformen. Det blir ju konstigt. Alltså det går ju liksom inte så. Men bara halvt dragit ner byxan lite. Han har inga sådana här praktiska hål på rätt ställe. Jag måste skapa, jag har fått tre hål här nere vid byxan. In i ögat. En för varje boll och en för penis. Perfekt. Men det har faktiskt... Tror det eller ej, jag har faktiskt inte idkat samlag i min uniform. Jag har däremot haft damer på besök som velat liksom, när man har haft hemma och tvättat uniformen, som har velat liksom ha på sig uniformen, och att de har på sig uniformen eller liksom någon skjorta eller något sånt där, och att de vill att man idkar samlag med dem och sådär. Men det har väl inte hänt heller, men det har väl kommit med förslaget och sådär. Har du fått svar ja någon gång på den frågan? Ja, det har jag. Är det sant? Mm. Mm-hmm. Vad har jag fått? Få som ska rapportera så att det är granskningsnämnden, med andra ord. Aj. Ja. Eller sa du så här, eller sa de så här, nej, men vi kan testa. Det är också en som har sagt det. Seriöst? Nej. En polis?
Är det en polis som har sagt så? Nej, det kan inte svara på. Men grymt. Vill du plugga någonting, fröken Snusk? Vad ska man följa dig? Vad heter du på sociala medier? Jag heter på Snapchat, så heter jag fröken Snusk. Vänta. Men det är som det är ingen som fattar. Det är ingen som fattar. Fröken Snusk. KK. Ja. Så det är 2K på slutet. 3K eller 2K? Nej, 2K. 2K, okej. Okay. Okay. 2K på slutet. Nej, men. Nej. Nej. 2K på slutet, mm, ja, och ett O istället för Ö på fröken. Var det på TikTok? Det är på Snap. Snapchat. Sen på Instagram och TikTok så heter jag Fröken Snusk Official. Oh. Kan man följa mig där och på YouTube-kanalen Frökens Värld. Och vill man se dig uppträda någonstans? När kan man göra det? Och kan man det? Varje helg för alltid. Varje helg för alltid. Alltså det är bara att kolla på Spotify. För då kan man gå in och kolla evenemang. Och så ser man alla ställen vi kör på. Okay. Så det är bara att gå in och kolla där. Fan, kul. Mm. Fan, så jag hoppas att ni kommer och kollar när jag ska vara här i Stockholm. Lätt att göra. Ja. Fan vad roligt. Jag ska till Backdoor den 4 mars tror jag. Fan, då kommer vi. Det gör ni. Det ska vi satsa på. Det här var skitkul. Ja. Får man stå backstage då och heja liksom? Ja. Oj, jävlar. Oj, oj, oj. Nej, men sjukt kul att ha dig här. Tack snälla för att vi fick låna dig. Tack så mycket. Supertack att du kom. Ha det gött, gänget. Ha det gött, fröken.